De flesta seglar faktiskt med fel inställd rigg. Och det får ju sina konsekvenser. Det påverkar faktiskt mer än vad man tror. Att få riggen inställd rätt är nog en av de viktigaste sakerna för att få båten att kännas rätt att segla. I den här videon så visar jag hur jag gör för att försöka få den så rätt som jag kan. Jag går igenom steg för steg hur jag går tillväga. Till att börja med så ska jag berätta vad jag har för typ av rigg. Min båt har en masthead-rigg, vilket innebär att förstaget, profilen i fram, går hela vägen upp till toppen på masten. Jag har 2 spridare. Jag har toppvant uppifrån toppen på masten. Jag har mellanvant som startar strax under de övre spridarna och går ner i däck. Och jag har 2 undervant på var sida. Ett som går föröver och ett som går akteröver. Och båda de startar under den nedre spridaren. Min mast är genomgående, alltså går igenom däck och står ner på kölen. Det blir naturligtvis annorlunda om du har en partialrigg, men jag tror ändå att du kan få med dig en del kunskap från den här videon. Steg 1 sker när jag mastar på båten. Det gäller att få till att börja med mastfoten i rätt hack. Jag kan alltså flytta mastfoten framåt och bakåt. Sen gäller det att få klossarna som sitter i däck som håller masten vid däck lagom mycket nedtryckta. Och det tredje punkten där masten sitter fast är ju i masttoppen. Och där har jag profilen i fram som är gjord en gång och som jag inte kan ändra. Man kan naturligtvis ha en vantskruv eller toggle längst fram i infästning av profilen i däck. Men det har inte jag och jag justerar aldrig det. Om vi ska illustrera det här då, så tar jag den här skruvmejseln, så ser det ut så här. Här har vi mastfoten fast förankrad. Här har vi genomgången genom däck. Och här har vi masttoppen. Om vi säger att fören på båten är häråt, den här riktningen. Det som händer är, om jag flyttar mastfoten framåt så får jag en negativ böj på masten. Alltså masten kommer krumma bakåt i båten. Om jag flyttar mastfoten bakåt i båten så kommer masten att krumma framåt. Motsvarande gäller ju naturligtvis också då om jag sätter mitt gummi i däcksgenomföringen, väldigt mycket gummi på framsidan, så kommer masten att krumma bakåt, och sätter jag mycket gummi på baksidan så kommer masten att krumma framåt. Så steg nummer 1 är väl just den här justeringen. Och jag tänkte visa hur jag gör för att sätta i de här gummorna här uppe till att börja med. Här har vi min mastfot. Den sitter i ett hack som jag har märkt ut med den här vita tejpen. Och den tejpen vill jag ha mitt för mastens markering här. Och då vet jag att så här hade jag den förra sommaren också och jag var nöjd. Så där behöver jag inte förändra någonting. Det första jag gör när jag fått masten ner på mastfoten i rätt position är att jag sätter in den här gummipackningen i bak. Sen gör jag så att jag spänner en tamp runt vinschen på ena sidan i sittbrunnen, ett varv runt masten och tillbaka på andra sidan till sittbrunnen runt den vinschen på den sidan. Då kan jag spänna upp de här med hjälp av vinscherna och trycka masten bakåt och på så sätt få i den främre gummipackningen lagom mycket. Jag försöker spänna ungefär lika mycket på varje sida. Nu när jag sträckt upp tamparna så kan jag lättare justera den här gummipackningen i fram här. Sen vill jag också kontrollera in i båten så att jag inte flyttar ner dem för långt utan jag har lagom. Och här kan jag då se den aktre gummibustningen eller gummipackningen kommer. Och här kommer den främre. Och så där blir nog faktiskt lagom, tror jag. Nästa steg är att få masten rak i sidled så den inte lutar åt något håll. Och då gör jag så, då tar jag storfallet
Och så mäter jag ner till relingen så jag har lika långt på bägge sidor. 1 millimeter ner vid relingen på storfallet skillnad gör ganska mycket uppe i masttoppen. Så bara lite grann som skiljer här gör en stor skillnad uppe i masttoppen. Jag är inte riktigt 100 med den här metoden, så ibland så brukar jag också göra så att jag hänger något tungt i storfallet och så lodar jag längst med masten för att titta om den lutar åt något håll. Får man inte detta rätt, då får man börja om från början sen. Då kan man aldrig få masten bra. Masten måste stå rakt på båten. När jag har handsträckt toppvantet så att det är lite ansatt, så tar jag storfallet. Sätter det så att jag precis når ner till relingen. Och så lägger jag fast där. Så kan jag behöva justera det här lite grann. Sen kollar jag så att jag går rakt upp till masttoppen så att den inte är snurrad runt någonting. Och så känner jag efter här. Nu är det ganska så stumt. Nu har jag justerat in storfallet så att jag på denna sidan här med ganska bestämt tryck når precis ner till relingen. Sen tar jag storfallet och går till andra sidan. Kollar så jag inte ligger runt några vant. Och prova på ungefär samma ställe. Toppen på masten ska lite åt babord. Så jag sträcker en aning på babords toppvant. Undervantet är fortfarande löst. Och samma gäller med på styrbord sida. Precis att jag orkar toucha i här. Om det är någorlunda vindstilla så kan jag ju kolla med ett läge också genom att hänga ett lod hängande tungt i storfallet här. Och se då om den hänger rakt ner för likrännan. Vinden påverkar ju här, och det som påverkar också det är ju båtens balans, alltså vikten i båten, och båten i sig lutar åt något håll för att den är tyngre på ena sidan än den andra. Men här är jag rätt så bra tycker jag. Om jag ställer mig i mitten här. Så då ska vi vara nöjda med det. Nu ska jag börja spänna upp toppvanten då. Och då är det ju viktigt från och med nu då att man spänner lika mycket på bägge sidor i och med att vi har centrerat masten. Jag kan använda tumstocksmetoden, sätta upp en tumstock och så börjar jag med att spänna 1,5 mm här på denna sidan. Sen spänner jag lika många varv på vantskruven på andra sidan. Då motsvarar ju det 15% brottsgräns. Alltså 1,5 mm här, lika mycket på den sidan. Det gör ju 3 mm och varje millimeter motsvarar 5% på brottsgränsen. Sju och ett halvt. 8. 8 och ett halvt. 9. 9 och ett halvt. Sen kontrollmäter jag. Jag ställer skjutmåttet på 1,5 mm där. Och det är ganska exakt 1,5 mm emellan här nu. 9,5 har jag spänt på detta. Nu ska jag spänna 9,5 på andra sidan också. 7. 7,5. 8. 8,5. 9. 9,5. Jag har spänt 9,5 på bägge sidor. Det innebär att
då ska jag ha nu alltså 15% brottsgräns ska det vara uppspänt till här i toppvantet. Jag har spänt lika mycket på bägge sidor, vilket gör att jag har inte flyttat masttoppen i sidled. Den här inställningen gör jag normalt sett genom att ta ett mått med skjutmått vid vantskruven här nu. På hösten när jag tar ner så tar jag det måttet här och skriver ner det måttet så jag har det. Då vill jag ju inte använda tumstocksmetoden nästa år, utan då kan jag bara skruva vantskruvarna tills jag fått samma avstånd här på bägge sidor. Och då vet jag att det brukar bli bra då är det bra. Plus att jag gör som så nu att när jag seglar, så när jag seglar med vinden in från babord och det blåser åtminstone så pass mycket så att båten lutar 20%, då ska det vara på gränsen till att det här toppvantet börjar slacka lite grann. Om det är helt stumt, då har jag spänt för hårt och då är ju riggen död och då kan den inte leva och då får man inte bra då heller. Men om det slackar för mycket så är det risk för rigghaveri eller det händer någonting, det rycker för mycket i vanterna och då behöver jag spänna upp lite grann. Det ska vara precis på gränsen till att det börjar slacka lite när man seglar lite hårdare vind. Nu vill jag ställa in raken på masten och rake betyder mastens förlutning och man vill helst att masten ska luta lite grann bakåt. Och på en masthäddriggad båt så vill man ha ungefär 1% rake bakåt. På en partialriggad är det 3%. Och hur kollar jag detta då? Jo, jag gör likadant som jag gjorde förut. Jag lodar, hänger något tungt i storfallet. Och sen så tar jag mastens höjd från bominfästningen gånger 1,75. Då får jag 1%. Och då har jag räknat ut på min båt att då motsvarar det ungefär 20 cm. Så detta avståndet som är från masten till storfallet ska på min båt vara standardiskt till 20 cm. Och det ska det vara när masten är i normalposition, alltså när akterstaget är draget lite grann till 15% brottsgräns. Så jag måste först sätta akterstaget lite grann också, för att när jag tar hem på akterstaget så kommer toppen att flytta sig bakåt. Mastfoten kan inte ändra sig längre och genomgången genom däck kan inte ändra sig, det är fast, 2 fasta punkter. Men när jag spänner akterstaget så kommer toppen att flytta sig bakåt och då kommer också storfallet att flytta sig bakåt. Så nu går vi upp och spänner akterstaget till ungefär 15%. Nu ska vi mäta avståndet med skjutmått. Jag har skjutmåttet ställt på 3 mm. Och det motsvarar det spelet som jag har här mellan tumstocken och infästning i akterstaget. Så nu har jag alltså 15% brottsgräns här på akterstaget. Nu när jag har 15% brottsgräns på akterstaget och jag kontrollerar avståndet ifrån mitt storfall med en vikt till masten, så har jag här ungefär 20 cm. Den här inställningen behöver jag ju bara göra en gång, för att om jag bara ser till att få mastfoten på rätt ställe och mina gummibössningar ungefär samma, då kommer jag ju ha de här centimetrarna. Och jag tänker att 1, 2, 3 centimeter hit eller dit är inte riktigt så avgörande. Och det svåra är ju naturligtvis att få gummibössningarna exakt likadant varje år. Men jag vet ungefär långt ner jag brukar skjuva dem. Raken på masten, alltså hur den lutar bakåt när den är förinställd, det påverkar båtens seglingsegenskaper på så sätt att har man för mycket rake så blir båten lovgirig och strävar efter att gå upp emot vinden hela tiden. Har man för lite rake, då blir båten ganska neutral. Och det man vill är att man vill ha lite lovgirighet, att båten hela tiden strävar lite upp emot vinden. Jag vill bara passa på att tacka för att du tittar på den här videon och att du har hängt med så här långt. Gå gärna ner och tryck på prenumerationsknappen också, så blir vi lite mer prenumeranter på den här kanalen. Nästa steg som jag gör är att spela upp mina mellanvant.
Alltså de som fäster in under den övre spridaren. De här spänner jag nu upp så att jag ser att masten står rakt. Och då tittar jag precis där den övre spridaren är. Så att den är rakt under masttoppen. Och jag lodar och kikar längs med storfallet. Så jag ser att masten är rak. Det här är ju som enklast att göra när det inte blåser någonting. För vinden påverkar storfallet och trycker det från sida till sida. När jag fått mellanvantet inställt på bra sätt som jag tycker är nöjd med, då börjar jag med att ställa in undervanten. Och jag börjar med de främre undervanten och spänna upp dem. Här är jag likadant. Kika längs storfallet så att jag får infästningen av undervanten i linje med storfallet och jag får masten att den är rak. Jag kikar samtidigt så att jag får en lagom mjuk och fin förböj i masten. De främre undervanten drar ju mitten på masten framåt. Och jag vill ha en mjuk böj hela vägen upp till masttoppen. När jag har ställt in de främre undervanten så går jag tillbaka och så justerar jag upp och spänner upp de bakre undervanten så de också är sträckta. Men jag vill inte dra masten tillbaka med de bakre undervanten utan bara spänner upp dem så pass så att de är sträckta. Mycket i det här arbetet gör jag faktiskt på känsla. Jag går runt och så känner jag på vanten om de känns uppspända bra. Framförallt undervanten här känner jag så att de är spända. Toppvanten har vi ju dragit med tumstocksmetoden så den vet jag brottsgränsen på. När jag sen kommer ut och seglar och jag får lite vind, då håller jag koll på mina vant och ser hur de står. Är det så att undervanten börjar röra sig väldigt mycket så är ju inte det bra, för det betyder ju att masten kan flytta sig, böja sig framåt och bakåt och börja slå. Och det vill jag inte, utan då får jag spänna upp undervanten lite hårdare. Men samtidigt vill jag inte ha spänt dem för hårt så att masten är död eller stum så att säga som en pinne. Utan det ska finnas lite liv i det. Nu är vi färdiga med injusteringen av masten. Det är så här mycket som jag gör ungefär. Och nu tar jag alla måtterna på alla vantskruvarna. Skriver ner dem, antecknar dem så jag har dem. Sen är det naturligtvis viktigt nu då när jag får ställt in alltihopa att jag låser vantskruvarna i de här positionerna. Så glöm inte att sätta in låsningar på vantskruvarna. Don't open up my mind. They won't leave this one behind. They wanna peek inside. Peek inside my mind. Had to clean up all her mess. Set my house on fire. Break the chains, I'm coming through. Try to catch me, lying fools. Ask me twice, won't blink my eyes. 'Cause this is my life. I've tried, ride or die. Peek inside my mind. Bring my lights with me too.